Daniel Tigers kvarter. Oj då, jag måste gå på toa igen. Hoppas jag kan hålla mig tills vi kommer hem. På trombon, en tiger. Yeah. Vi är två tigrar på trombon. Yeah. Oj då. Är det där en dans eller något? Ja, typ. Daniel, behöver du gå på toa nu? Ja. Men jag kan vänta tills vi kommer hem. Du kan gå nu. Nej, du måste gå på toa. Bryt, gå direkt, sätt fart. Spola, tvätta, sen är det klart. Men var kan man gå på toa här? Vi får väl ta och fråga. Okej? Okay? Okej. Okay. Tony, ursäkta. Finns det någon toalett här i affären? Ja, det gör det absolut. Finns det en toa här? Ja, det finns en toa där bakom. Den går jag till. Och det får andra också göra. Får man? Ja, visst. Ja. Okej. Okay. Kom då, jag följer med dig. Här är det. Jag väntar utanför dörren. Morra om det är något. Okej. Okay. Jag hann. Nu sitter jag på toa. Jag sitter på toa. Jag sitter på toa. Ah. Vad kan man göra medan man sitter på toa? Ja, jag har en idé. Man kan låtsas något. Man kan låtsas att alla sakerna här gör en toabuggy. Inne på toa hör man solo sång och doa kör. Det brusar, plaskar, bubblas och hett. Spolas snacket, svänger fett. Toa buggy alltid lycka rätt. Lyssna på kroppen, du förstår. När man måste gå, då ska man gå. Toa buggy alltid lycka rätt. Visst var det grymt kul? Hur går det för dig där inne, min lurviga lilla tigerunge? Bra, jag är nästan färdig. När du måste gå på toa, bryt, gå direkt, sätt fart. Spola och tvätta. Tvätt, tvätt, tvätt. Torka. Och sen är det klart. Jag är klar. Bra där, min stora, starka lilla tiger. Nu hämtar vi din trumpet. Ja, det låter bra. Hejsan, hur går det för er här borta? Toppsan galoppsan. Det går jättebra. Det går bomlibra. Jag lägger det. Oj då, men vilket högt torn ni har byggt här. Ja, men det är inte färdigt än. Vi kommer bygga det ännu mer jättehögt. Prins Onsdag, jag ser att du hoppar och kniper lite grann. Skulle du kanske behöva gå på toa? Ja, jag behöver gå på toa. Men jag vill inte gå på toa just nu. Jag håller på med något. Ja, det kan vara svårt att bryta mitt i leken. Men prins Onsdag, när du måste på toa, bryt, gå direkt, sätt fart. Men jag vill inte gå nu. Jag vet att du vill stanna här och leka, men det är bättre att ta paus och gå på toa med detsamma. Varför? För att annars kanske det händer en liten olycka. Åh, men jag vill inte att Daniel ska bygga våra torn utan mig. Nähe. Men den här skylten betyder att ingen ska leka med klossarna innan du är tillbaks. Åh, okej. Okay. Är det okej, okay, Daniel? Okej. Okay. När du måste gå på toa, bryt, gå direkt, sätt fart. Jaha, gå på toa. Huh. Klar! Spola, tvätta, sen är det klart. Spola, tvätta, sen är det klart. Spola, just det, måste tvätta händerna. Kom ihåg att tvätta med tvål så de blir riktigt rena. Okej. Tvätta med tvål och bli kungligt ren.
Torr! Sådär, få se. Var det något mer? Spola, tvätta, sen är det klart. Bra, nu är jag redan färdig. Ah, jag är klar. Gör du allt som man ska? Jättebra. Nu kan du gå och bygga färdigt det höga tornet. Ja! Hej Daniel, här är jag. Har du varit på toa? Jajamän. Grymt. Men nu när du är klar så kan vi fortsätta bygga tillsammans. Ja! Jag gillar att göra grejer med mina vänner. Det är mycket roligare. Ja! Vet du vad som vore roligt? Att gå på toa med alla mina vänner. Vi kan låtsas leka att jag och alla mina vänner går på toa samtidigt. Haha! Grymt!